Spelar i springfält näver som hittar boll mellan varandra. Där är också en bra boll ifrån Bissan upp mot Romero som rullar in. En reducering till 4-2. Och vi kan ju konstatera att den förändringen i den taktiska dispositionen från Bissarna här med att sätta Romero på topp själv har återigen gett resultat. Fint mål där i bortre.